Att klä en truck i tyg blev vår innovation för några år sedan. Här har vi en svart truck som man kan klä till precis vad som helst. Det tar 10 minuter att få upp och 3 minuter att få ner. Och här kan man kommunicera företagsloggor, kampanjer eller om någon firar någon. Det har också lett till att vi gör andra slags dekorjobb som toppskyltar, magnetskyltar eller annan slags information för att få uppmärksamhet och tydlighet mot gäst och kund som besöker trucken på något sätt. Nästa år kommer vi vara del i ett stort projekt som kommer ge mycket PR och bra eko när det gäller att klä en truck.